3319 eller 5321. Föraren av en skolbuss är 57 år. Så skriver du 57. Så kommer det. Barnen i bussen är 11, 8, 10, 11 igen, 9, 7, 9, 13. Okej, om vi gör ordning på deras ålder då, vi kan börja med 8, med 7 är det. Och sen har vi 8. Sen har vi 9. 2 stycken. Sen har vi 10. Sen 11. 2 stycken. Sen 13. Och sen 57. Om vi räknar. Hur många är de? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Så det ska vara här. I mitten där. Nej. 3. Nej, förlåt. Det ska vara i mitten här. Så. 1, 2, 3. Så medianen är det 10 år. Medelvärde, medelår, säger jag. Median ålder kanske heter det. Medel ålder nu då. Om vi adderar allting. Så har vi. Visar där nu då. 57. Adderar med. Så. Adderar med 11. Adderar med 8. Adderar med 10. Adderar med 11. Adderar med 9. Där är med 7, där är med 9 igen, där är med 13. Så 135 dividerat med, hur många är de? 9, så vi är. Så har vi 15 år. Så som ni ser nu, det är väldigt annorlunda med median ålder. Så vad skulle det bästa vi kunde använda? 15 år där. Om vi tittar på storleksordning, så den ligger mellan 13 och 57, som är lite utanför mitten. Man tänker på mitten är 10. Och det ska vara lite emellan där i alla fall, 9, 10, 11, precis där här, skulle man kunna tänka sig. Så. Men det är inte det. Så den som är bäst vi kan använda i Bino då. Frågan är, vilken lägesmått tycker du bäst beskriver åldern på personerna i bussen? Förklara, vi skulle använda medianen. Därför att, det är den som beskriver mest, helt enkelt. Därför att 57 är för hög och det påverkar medianålder, medelålder, åldern av människor där. Och 15 ålder visar inte riktigt bilden av de barnen som finns där. Ja, ingen av barnen som är 15 år.